då åker vi igen. Vi har redan tjuvstartat vår andra roadtrip. Utan er. Gry, tid! Nej, vi har spenderat natten hos Clays bästa kompis Tess. Mm. Och ungarna. Nu åker vi mot Huddunge för att lämna Erik. Ja. Ja. Hos min pappa. Hos sin pappa. Och farmor och farfar. Ja, hos lilla farmor och farfar du. Ja. Han är inte hemma i alla fall. Han är inte hemma i alla fall. Ja, men han är hos farmor och farfar. Så ska vi få se hur de bor. Eller i alla fall, Therese vet ju det. Jag vet inte det. Vi tog en liten paus här. Regnigt. Det är regnskigt. Det verkar regnigt. Jag ser knappt ut så här för att det är så stor skit. Och där är det stopp igen. Ja. Jag har stått där 10 minuter tror jag. Enkelriktad väg. Ja, men... Väg 56. När blir det grönt? Det är inte rött direkt, det är bara tvärstopp. Det går bra på den här resan. Ja. Inte så bra nu. Sådär. Eskilstuna, parkeringshus. Vi ska äta indiskt här, vad heter restaurangen? Agra. Agra. Ara. Vi går. Vi har inte haft så stor tur med att äta indiskt. Så Düsseldorf, du var ju en katastrof. Den har ju testat i Linköping en gång och den var inte ädlen bra. Så nu är vi ett tredje försök. Mm. Mamma, jag bad inte äta någon indisk tomat. Vad tycker du? Vad tycker du då? Mamma. Vet du en Düsseldorf? Vad tycker du? Jag gillar inte mer än så här. Jag vill inte ha, orkar inte mer än så. Du har ätit massor. Ja, du har nästan ätit upp allt. Du tyckte det här var gott, va? Ja, men jag orkar. Nej, jag förstår det. 2:15, nu drar vi mot Huddunge. Yes, nu kommer en cykel. Gå in till sidan. Ska vi, Erik? Det är min pappa. Pappa! Ja. Titta på dig själv. Jag ser en Erik där. Där var... Det var snygg Hanna. Ja. Jättesnygg hund. Filmar du nu? Ja. Inte klokt. Ska du komma igång då? Jag vill inte klokt något på en... väldigt förväntansfull nu. Var ska jag nu då, Erik? Och där. Efter det, där ligger jag vid. Det här är jag vid. Ja, där är jag vid. Ja, men det är här vid. Ska jag inte svänga här? Vänta, sväng in dit. Var? Vart? Sväng in, inte dit. Hit? Nej, inte hit. Eller jo. Blir det bra så här? Ja, här. Okay. Hur ser det ut då, sa du? Ska du kolla själv?
skulle han svänga här? Ja, vart ska jag svänga då? Vi ska svänga nu där. Vi ska svänga in. Sväng in. Nu sa du ju inte långt innan. Jag vet. Vänster här. Vänta. Sväng nu igen in. Här? Ja. Oj. Nu ska du bara följa den här stigen. Vägen. Säg igen vad du ska stanna. Där kommer det era. Ja, sväng in höger här. Där kommer det era slogen. Erik. Jag är framme. Nu är vi framme i Huddunge. Ja, sväng in dig. Den bilen känner jag igen. Ja, det är min pappa. Ja. Så nu är vi framme. Sådär. Då var vi en... En man kort. En Eriksgrutt mindre. Nu har vi barnfritt. Så nu åker vi mot Östervåla hinderbana. Nu ska vi lära henne allt vi kan. Det går nog ganska fort. Var har du räckt den där Spiderman? Jag kör en nya här, nakenmannen. Så här glad är man när man ska springa hinderbana. Ja, det är visst. Tjejen som är höjdrädd. Och ändå ger sig in på detta. Det är inte illa pinkat ni. Snyggt, snyggt, snyggt. Kom igen. Vi får nog ge oss här nu för det börjar spöregna. Nibble? Nej, jag har klättrat över nätet. Som var min största skräck. Ja, och det höga bommen också. Den där, borta. Duktigt. Hon är så duktig. Hon är så fin. Nu drar vi någonstans. Det är inte regnar. Vad ska vi äta ikväll då? Ingen aning. Var ska vi sova ikväll då? Ingen aning. Klockan är halv åtta.
Vi har ingen aning. Vi har ingen aning om någonting. Vi är i Östervåla. Men det löser sig. Det regnar ut så nu sitter Clay och kollar på boende. Ska vi inte bo i tält, älskling? Ja, det var ju på väg då. Boende fixat. Vill du bo i tält i natt? Det kan bli så blött och packa ihop det. Så av praktiska skäl så valde jag bort det. Vi har hittat ett bed and breakfast. Vänta nu, vi? Min underbara man. Jag har hittat ett bo på lantgård, typ. Utanför Tierp. Så det blir lite åt fel håll, men skitsamma. Det blir något rätt. Det är så mysigt och mysigt. Så vi ska försöka hitta någonting att tillaga då i Tierp. Japp. Nu drar vi. Japp, japp. Vi bor i natt. Mixi. Inget. Bara visa vart vi ska bo i natt. Master bedroom. Yes. Jättemysigt och fint. Jag ser. Ska du ta på mig idag? Vi duschar. Just det, kocken här. Snart middag. Står det lite mat. Oj, vad mörkt det har varit. Det blir så med mig. Så. Nej, det är jävligt. Nej, inte riktigt. Mata klar. Mata. Vad serveras det på menyn? Idag står det en gourmet utchoppa. Wow. Ja, en fin liten korv. Och till det där, ja. Kanske kanelbulle. Det är hans bekvämaste säng det här. Imorgon börjar vi vara till Stockholm. Ja. Och lite hinderbana. Ja. Hejdå.